Sådär då, tjingelongan och välkomna till en ny video. Nu är vi borta i Vallentuna hos, vad heter de, Agosystemet AB. Så nu är det time att få raka rör på Yarisen faktiskt. Så vi ska gå in och lämna in den och sen kanske ni är klar senare idag då. Ja, var är vi på väg någonstans då? Nu är vi på väg till fordonsbolaget i Upplands Väsby. Så vi har precis varit och lämnat Yarisen. Och sen så ska vi faktiskt låna en Tesla Model 3 med Performance Pack. Dels är det för att jag själv vill prova en sån. Det är ju fan ett rolig bil liksom. Och sen är det framförallt, grabbarna har ju inte åkt i någon elbil. Och jag har hållit på och tjatat som fan att de måste få uppleva det. För att det är fan något speciellt med elbilarna, just med draget liksom. Så att fordonsbolaget i Väsby är schysst att låna ut en Model 3 till oss över dagen. Så att, ja, det är lite mer poäng. Det blir svinbra. Så där då, då var vi framme. Frågan om det är den här pallen vi snackar om. Ja, men det är väl alla, va? Är det inte det? Jag vet inte. Här kommer han ju, egen hög person liksom. Tjena grabbar! Tjena! Det är bra, är du själv? Välkomna! Ja, tackar, tackar. Nu har vi stått här i 40 minuter och plockat ut bilar. Ja, det är så. Nu är vi redo. Ja, fan vad rätt. Vi har den där borta. Är det den grå eller? Exakt. Nycklarna på de här är lite speciella. Så man, det är bara ett vanligt kort som du sätter mot B-stolpen. Så öppnas den. Fan vad coolt. Och sen är det liksom keyless när man är inne liksom. Ja, exakt. Ja. Du behöver inte lägga den på någonting när du är inne eller göra något sånt. Nej, man kan behöva lägga den i mittkonsolen. Ja, okej. Okay, ja. Men annars så. Fan vad grymt. Nice. Det här är ju, som vi sa innan, det här är ju fan lite nytt för oss. Jag har kört någon sån här innan, men vi har aldrig hållit på tankar om en grej. Första frågan är alltid, hur får man ut full power? Ja, full max performance ur den. Nej, vi ska ta det lugnt. Trycker på den lilla bilen. Ja. Sen körning. Och sen här har du ju, nu tror jag inte man kan eftersom det är, jag tror man måste köra för att kunna trycka in track mode. Okej, okay, ja. Och, ja, då är det track mode. Ja. Allt ur, det är typ drift mode. Ja. Men annars är det ju, det här är typ track mode. Så det är inte så. Men fan vad nice. Smutt då. Då sticker vi ner och laddar den då. Ja. Då börjar vi med det. Ja, grymt. Coolt, grymt. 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 Signalen det är nog. Ja. Tusen tack killar. Ja, tack. Vi hörs. Tja, tja. Man känner sig som att man typ så aldrig kört bil tidigare. Jaha, då ska vi bara klura ut hur fan det här funkar då. Och hur fan... Där kom den. Nej men Pierre sa att det var att koppla in den. Så jag antar att du bara rycker ur den där och så kängar du den. Fan, håll i den där. Det är jävla fel. Vad fan, kass... Där då, står vi och laddar lite. Verkligen bara 10 minuter kvar. Kul ändå att man ser i realtid hur mycket man trycker i. Fan, nu tycker jag ändå att det känns ganska nice ändå, får jag säga. Fan, väghållningen är fan helt okej, okay, ja. Alltså. Ska vi börja med att bara prova lite? Ja, jag tycker det. Vi går för någon jävla bil, tycker, här, så kan vi bara känna lite snabbt alla fall. Jag tycker nästan det. Då är det nästan roligare för man, den här reaktionen. Jag vet inte hur man ska göra. Jag tror bara man ska gasa. Alltså. Ja. Den här kan vi inte ha med på film, jag ser fullständigt retalerad ut. Vad fan hände? Fan bra. Helvete! Jävla fan, vad snabbt det gick upp. Alltså vi körde ganska fort här, alltså. Ja, inte snabbare än man får såklart. Men... Nej, precis. Men det är mer också svaret liksom. Ah! Woo! Jävlar! Fy fan, det var man inte beredd på. Den rör ju lite på sig. Ja, fan, den gjorde den alltså. Satan. Det var lite mer skjuts än i Honda E. Ja, eller hur? Så där, då har vi lyckats få på autopiloten. Nu får vi se, det här blir ju, var beredd här på bromsa och grejer om den inte gör som vi vill här alltså. Oh ja. Ni som redan har Tesla tycker väl vi är helt dumma i huvudet här, men det är lite nytt för oss. Svänger den nu av sig själv? Ja, ja. Men den blinkar vänster. Okej. Okay. Men kom du inte åt den? Du gör ingenting för det här, eller? Nej, jag lägger fingrarna på bara. Mm. Fan, shady. Men som vi sa, jag såg ju någon som la så här plastflarra typ där i ratten liksom. Ja, okej. Okay. Vadå, nu så...
Vad säger ni då? Kan det här bli nästa Glossomobil eller? Den har ju någonting. Helt klart alltså. Ja. Det är helt overkligt när man launchar den. Det känns ju helt galet. Är det bagageutrymme då? Ja, men allt... Okej, det gick att öppna då. Ja, här får du in ett par. Jävlar, det var ju fan stort. Ja. Nej, men man liksom lite ett par smutta fälgar, någon liten frontspoiler och lite grejer. Så, ja, jag vet inte. Sänka den lite kanske? Det kanske, vi får se vad framtiden har i sitt sköte så att säga. Det är ju bara att inse att det här är framtiden, el. Och ja, ska man ha lite snällare förmånsvärden och sådana där grejer, då är det el som gäller. Så där då många, nu är det time att lämna tillbaka bilen. Det är ju tråkigt, jag började ändå bli lite grann med den här. Ja. Men nu vad ska fan. Vi bara stänga här lite. Fan, det är ju helt knäpptyst. Det ligger ju bra på vägen. Det är bra, alltså. Det känns jävligt. Det känns ju inte som det är över 2 ton man dunkar runt liksom. Fan, den här kurvan är när man bombar är lite läskig alltså, när gruset ligger där. Det känns jävligt fint så här när man svänger. Det var ju det jag menar med att du kan kitta dem med andra dämpar och sådana grejer. Folk åker ju riktigt snabba tider på banan med de här. Det är väldigt lättkört. Det är inga växlar, det är ingenting. Det är liksom bara av och på hela tiden. Ja. Och jävligt skönt med den här autobromsen. Ja. För så fort du släpper gasen så... Då svänger vi in på fordonsbolaget i Väsby igen då. Fan, vilken konstig vinkel jag hamnar i. Vad säger vi om Tesla-turen då, Mangan? Ja, men för fan, jag tycker jag börjar bli kompis med den här bilen. Ja, ja men det är klart värd rolig upplevelse liksom. Ja, det var uppe i Fälkan också. Ja, nej men svinkul faktiskt måste jag säga. Och nu väntar vi bara på raka rör-görisen. Nej, det är inte raka rör, men ni kommer få se sen. Förhoppningsvis kommer den låta balt och ja, framförallt mer än den här. Men ändå skön spes på bilen tycker jag ändå. Fan, det ser fräscht ut och... Vem vet, kanske framtida Glossomobilen någon gång. De här går ju att kitta som sagt, som bara dem. Fan, Pierre var ju bussig nog att låta oss, eller bjuda på en ride in här också. Det blir kul. Öppna Lambo-dorsen bara, eller vad det är. Fan, stor det. Ja, det är en bra pjäs där. Celestia Collider. Kliv in. Jävlar, den var ganska stötig den här. Ja, det är väl lägsta. Jaha, okej. Okay. Men det är också bättre luft, eller? Ja. Ja, nu skulle kunna starta egen YouTube-kanal här nu i Mangan och testa olika elbilar och grejer idag. Ja, jag blir den här. Nej, vad heter han? Christer Glänning från Trafikmagasinet. Precis. Ja, det är lite... Det är en jävla skillnad. Men här känns det ju så mycket mindre vad man ser på hastighetsmätaren. Ja. Den går ju bra för att vara en sån stor bil liksom. Sådär då har vi hämtat bilen. Vi har inte startat den än, så jag har ingen aning om hur det kommer låta. Men jag tycker det ser rätt nice ut. Nu sitter de här bara skruvade bak, så tanken är att vi ska lacka dem svarta. Så blir lite cleanare. Och sen så är det ju faktiskt att hela ljuddämparen är borta då, som har suttit bak. Ingen aning om hur det här kommer bli. Det är ju partikelfilter och katt och sådär på den. Liten trecylindrig, så de vi har sett så verkar ju det här vara grejer man ska göra. Så vi får se, jag ska kallstarta nu. Jag har aldrig startat den själv, så vi ser hur mycket den låter. Till den lite då. Ja, nu låter den ju lite mindre. Vadå, det var inte så farligt. Nej. Jag vet inte varva när det är en kall bil. Men kallstarten lät den mycket. Men vad fan, jag tror det där blir rätt bra. Fan vad skillnad det var när det gick av kallstart. Ja, verkligen. Ja, men vi värmer på bilen lite då. Så ska vi dra någon liten köra utanför eller någonting. Så man får höra den låter. Vi bockar ut så vi värmer på den. Ja.
det vibrerar liksom. Ja, men mycket är nog det här plåt, liksom det är ju ren plåt. Det är jävligt, men det går inget, det är inget direkt såhär frånmuller från någon sån här resonans. Ja, åker man på flytgas så är det ju ganska lugnt. Aj, 3,5-4,000 varv, fast vi rattar gammal Honda alltså, med raka rör. Coolt. Det låter ju inte svinmycket. Nej, alltså utifrån låter det låter rätt ballt. Helt okej. Okay. Kan dra på en gång du då så får jag höra hur det låter. Och här är ju originalljuddämparen som jag tagit bort då. Så egentligen är ju bara den här borta och sen är det ju bara rör. Så att det är fortfarande mellandämp, partikelfilter och katt på den. Så att, nej, jag tycker ljudet blev helt okej. Det är ju vad det är, 3-cylindrar och turbo liksom. Det är ju inte superfräsigt. Men ja, vad fan, det blir bra. Ja, men sådär då. Då är dagen över. Så ja, nu har du fått hänga med när vi var och... inte straightpipade. Vi har ju tagit bort bakre ljuddämparen bara såna här grejer. Så jag ska filma lite under där. Ska ta av kameran från stativet bara. Och sen har vi kört lite olika Tesla och lite annat kul. Så hoppas ni tyckte det var roligt. Och det kommer ju såklart mer ljudvideos på Yarisen sen. Nu är jag ju själv. Så att ja, vad fan. Kommentera, prenumerera, alla såna här prylar. Så syns vi i nästa video. Tjabba!